Ja. Hej, varmt välkomna hit. Vi ska alldeles snart sätta igång, så ni är varmt välkomna att komma och sätta er. Vi kommer att inleda det här seminariet med en film som tar ungefär 5 minuter. Så varmt välkomna att sätta er. Länge har människor levt och arbetat på en och samma plats. Men idag bor vi i en kommun, jobbar i en annan och spenderar fritiden i en tredje. Så vad skulle hända om vi höjde upp det en nivå till regional fysisk planering? När kommuner och region planerar och agerar mer tillsammans bildas en ny slags helhet. För i ett smart, hållbart samhälle behöver dess delar tala med varandra. Det kräver samplanering mellan bebyggelse, infrastruktur, kollektivtrafik och grön struktur. 2005 inleddes därför resan med strukturbild för Skåne. När vi för 25 år sedan började diskussionen om att bilda Region Skåne så var det många som var ängsliga och oroliga. Innebär det här att den stora kommer att utvecklas på bekostnad av den mindre? Vi förstod väldigt fort att vi var ömsesidigt beroende av varandra. Den stora kommunen är beroende av resten av befolkningen i Skåne som kommer in till institutioner, till teater- och kulturevenemang men också de specialiserade arbetsplatserna. Och de mindre kommunerna är beroende av att vi har bra relationer, bra kommunikationer med varandra där andra typer av arbetstillfällen finns på de platserna. Det är det här där vi väver samman de olika visionerna till en gemensam strukturplan för Skåne som är det viktiga för framtiden och på sikt kanske ha en regionplan för Skåne som vi reviderar kanske var 50 år och lägger in nya visioner i planen. I korthet består strukturbild för Skåne av 5 strategier för målbilden om ett flerkärnigt Skåne. Att satsa på våra tillväxtmotorer och den flerkärniga ortstrukturen. Att stärka tillgängligheten och binda samman regionen. Att växa effektivt med en hållbar markanvändning. Att skapa livsmiljöer som erbjuder hög livskvalitet. Att stärka relationerna till vårt omland. Arbetet med strukturbild för Skåne har varit en lång resa. Ett arbete som krävt både långsiktighet och tålamod. I Skåne är det en framgångsfaktor att arbetet har ägts gemensamt av kommun och region. I Östra Göinge har vi ingen stad. Vi har ingen ort, utan vi har flera byar. Vi i Östra Göinge, vi har vänt motgång till medgång. Och jag tror att det är tack vare att vi har varit väldigt engagerade i strukturbildsarbetet. Strukturbildsarbetet handlar om det flerkärniga Skåne. I Östra Göinge har vi det flerkärniga Östra Göinge. Tillsammans med medborgare så har vi tagit fram en översiktsplan som antogs 2012 som bygger och tar sikte mot den vision som vi i Östra Göinge har antagit om att bli 15 000 stolta göingar. Men en långsiktig strategi kräver förankring på alla berörda nivåer. Strukturbild för Skåne är något som är väldigt viktigt för oss i kommunerna, någonting som är unikt där vi gemensamt utvecklar de regionala perspektiven. Det är mycket tack vare att vi har en aktiv och stark regional part som driver frågorna. Vi i familjen Helsingborgs 11 kommuner har tagit det arbetet vidare, brutit ner det till en gemensam strukturplan där vi kan precisera och konkretisera hur vi vill utvecklas gemensamt. Att vi kan göra det här på en nivå med Skånes alla 33 kommuner är en styrka. Och det är tillsammans som vi kan driva de regionala utvecklingsfrågorna. Strukturbild för Skåne initierades för över 12 år sedan. Då fanns det ett behov och ett antal modiga politiker som initierade att se den regionala fysiska planeringen som en del av Skånes och kommunernas utveckling. Det har varit en medveten, långsiktig satsning för att stärka Skånes utveckling och de 33 kommunernas utveckling. Men en målbild behöver ägas om och om igen. Och det gör vi när vi tar med det på olika sätt i prioriteringar, ställningstagande och gemensamma ägande. Då äger vi den om och om igen, den blir levande. Och den ger resultat för oss på olika sätt. Strukturbild för Skåne är en arena för kommunerna att samlas vid. Ett verktyg där dialogen står i fokus. Att tillsammans kunna se utvecklingsmöjligheterna i ett större perspektiv ger ett unikt gemensamt kunskapsunderlag som bland annat lagt grunden till överenskommelser kring infrastruktur.
Att kunna prata med en gemensam, stark röst om strukturella investeringar har lagt en plattform där vi är överens. Effekterna är kända, inte minst byggstarten av höghastighetsbanan. Strukturbild Skåne har varit avgörande för Hässleholms och Kristianstads möjlighet att bli en tillväxtmotor för hela Skåne. Mest konkret i samarbetet har den nyttoanalys varit som vi tog fram i samband med Sverigeförhandlingen för att möjliggöra att Hässleholm blir en ny stationsort för höghastighetståg. Nu framöver kommer vi ha fokus på de 5-10 projekt som vi också tog fram i processen och förverkliga dem för att stärka städerna Hässleholm och Kristianstad. Samhällsbyggandet har blivit allt mer komplext och komplicerat. Den kommunala bostadsplaneringen hänger intimt samman med regionens infrastrukturplanering. Vi på Länsstyrelsen är statens förlängda arm regionalt. Vi ska tillhandahålla regionala lägesbilder, kunskaps- och planeringsunderlag och vi företräder också andra nationella myndigheter. Det är viktigt att alla regionala aktörer samverkar med varandra så att vi får gemensamma lägesbilder och gemensamma målbilder för att vi ska få den regionala utveckling som vi önskar. Det är svårt att sia, särskilt om framtiden. Men vi ser hur globaliseringen fortsätter att öka, precis som urbaniseringen, med större arbets- och bostadsmarknader och ökad pendling. Strukturbild för Skåne är A och O för oss mindre kommuner, där vi kan tillsammans se våra identiteter för att kunna utveckla hela regionen och inte minst för Öresundsregionen. Vi ser oss i ett större sammanhang för det kommer också bidra till en bättre social hållbarhet och en attraktivare kommun. Vägar och cykelvägar slutar inte vid kommungränserna. Många invånare bor i en kommun och arbetar i en annan kommun. Bostadsplanering hänger tätt samman med planering av infrastruktur och kollektivtrafik och därför är det viktigt att vi arbetar tillsammans. Strukturbildsarbetet i Skåne har varit framgångsrikt. Men även här så ser vi att det skulle underlätta med en ökad tydlighet från statens sida när det gäller vilka förväntningar som finns på regionerna i bostadsplanerandet. En ny lag om regional fysisk planering skulle vara ett stort steg i den riktningen. Så frågan är inte om det behövs en regional fysisk planering, utan hur vi ska klara oss utan den. I Skåne vet vi har sett resultat. Nu är det dags att samtliga regioner vågar ta steget. För sin egen skull, men framförallt för den tillväxt och utveckling det ger Sverige. Ja, välkomna hit och en fantastisk bra film. För en timma sen så talade vi mycket om det nationella perspektivet och konstaterade att det går inte att prata om det utan man också kommer in på det regionala perspektivet. Igår så diskuterade vi Scanmed-korridorer och Coreports, det europeiska perspektivet som visar att faktiskt en del av de frågorna vi diskuterar här också har en internationell bäring. Och vi talar mycket om multi-level governance, det vill säga vilka frågor är det där vi har huvudavgörandet på vilken nivå. När vi började diskussionen om Skåne så hade vi ett mantra som sa ungefär så här att allt som kan avgöras på den lokala nivån i kommunen ska avgöras där. Det man inte kan avgöra i kommunen, det ska man avgöra i kommuner i grannsamverkan. Och det som man inte kan avgöra där, det ska vi avgöra på den regionala nivån. Då var vi väldigt rädda för att den överordnade nivån skulle stjäla beslut ifrån den lokala nivån och flytta besluten längre ifrån medborgarna. De här delarna hänger samman. Och när vi kommer att fortsätta vårt samtal vidare så ska vi ha fokus på vilka frågor är det som är av den karaktären att vi vill att huvudansvaret för besluten ska ligga på den regionala nivån. Vilka frågor är det som vi tycker vi kan lyfta bort ifrån statliga verk eller statliga regionala organ eller statlig myndighetsutövning och lägga på den demokratiska regionala nivån? Och var är det vi ska vara försiktiga? Det är vad vi ska ägna oss åt de närmsta 30 minuterna. Än en gång, varmt välkomna hit. Tack. Tack så mycket, Ilmar Reepalu, vice ordförande i regionala utvecklingsnämnden.
Vi ska dra igång på en gång. Jag heter Ulrika Gerhardt, är regional utvecklingsdirektör i Jönköpings län. Vi har tittat med stor beundran på Region Skåne och hur man har jobbat med strukturbilder och strukturbildsarbetet och har satt igång ett liknande arbete i vår region, likt många andra regioner. Jag skulle vilja börja med att bjuda upp Patrik Åberg som är kommunstyrelsens ordförande i Östra Göinge. Märta Stenevi som är kommunalråd för stadsbyggnad i Malmö stad. Björn Wellhagen för Sveriges byggindustrier. Varsågod. Samt Gunnar Hagman, vd för Skanska Sverige. Och jag tänkte faktiskt inleda med dig, Patrik. Ja. Och, hur har ni, alltså, ni har, du berättade lite i filmen om hur ni har deltagit i det här. Och om vi tittar på vad Ilmar precis sa, alltså, den här känslan av att beslut liksom tas på någon annan nivå. Det kändes ju som att ni var väldigt nöjda med detta. Ja, alltså, vi i Östra Göinge har ju tidigare varit lite så här att vet, i nordöstra Skåne så har vi lite grann så här att ja, mycket handlar kring västra delen och syddelen i Skåne. Och vi har alltid haft en sån här negativ inställning. Vi valde att när vi började jobba med vår översiktsplan att så här, vad kan Östra Göinge bidra med till Skånes utveckling? Och då jobbade vi tillsammans då med det här arbetet med att se vad är det för nycklar som finns som vi kan använda för att få vår utveckling och vår attraktionskraft för Östra Göinge och verkligen liksom driva på den utvecklingen själva. För det finns ingen annan som gör det åt den. Man måste själv vara aktiv i detta. Och där tycker vi att vi har fått den här backupen och den övergripande planeringen för hela Skåne. Den måste vi ju liksom växla ner till Östra Göinge och framförallt vad kan vi bidra med till att Skåne ska växa? Och för Malmös del, alltså hur, för det här är ju, ja, vi hörde fem olika noder, olika utvecklingskraft i olika delar av regionen. Vad är nyttan för Malmö stad att vara med i ett sånt här samarbete? Ja, så Malmö är den starkaste tillväxtmotorn i Skåne och har därmed också ett stort ansvar. Men vad som framförallt är väldigt tydligt, det är att Malmö, våra administrativa gränser så som de ser ut idag är egentligen rätt ointressant. De är ointressanta för näringslivet och ointressanta för medborgarna. Annat än när vi kommer ner på ren myndighetsutövning. Men när det gäller tillväxt och utveckling så har vi funktionella städer och funktionella regioner som är mycket, mycket starkare och mycket viktigare. Och där vi kan bygga en planering som börjar i funktionen snarare än i administrationen, då får vi också en helt annan utvecklingskraft. Och det som Patrik är inne på som jag tror är oerhört viktigt och väldigt, väldigt insiktsfullt, det är att om vi ska få hela Skåne att växa och att leva så är det just den här sammanhållna att dra tillsammans som är så viktigt. Att vi inte hamnar i att vi har fått en alltför stark konkurrenssituation sinsemellan inom Skåne, utan att vi verkligen ser den samverkan som finns. I Malmö har vi arbetstillfällena, i våra kranskommuner har vi väldigt mycket av dem, av kompetensen, och vi har ett väldigt utbyte däremellan. Då kan vi inte planera för en stad som slutar vid Malmö stads gräns, därför att vår funktionella stad och hur medborgarna faktiskt rör sig, den betydligt större än så och omfattar en mycket större region. Och kan man sen dessutom bryta ner strukturbilden så som vi har gjort i Malmö-Lund-regionen och börja göra ett motsvarande arbete på ytterligare något mer lokal nivå, då börjar vi liksom få rätt så mycket styrka i detta. Hur låter det här, tänker jag, för Sveriges byggindustri? Vad är er? För ni har ju också varit positiva till det här. Varför är ni det? Ja, men det är väldigt tydligt att det finns en massa olika parallella planeringsprocesser som pågår runt om, både på stat, region, kommun och liknande. Och kan man samordna dem, ja, då blir det naturligtvis betydligt mycket effektivare. Och särskilt om man kan hitta en drivkraft till det. Nu blev det ingen lagstiftning kring det här, men istället så arbetar Region Skåne på ett ganska konstruktivt sätt på det här, tycker jag. Det kanske inte behövs lagstiftning om man är så pass... har så pass goda idéer som det här. I alla fall så om man skulle så att säga, försöka lyfta de här frågorna på något sätt, så skulle det väl kanske vara genom att man i så fall tvingade kommuner att arbeta tillsammans. Och det kan man ju exempelvis göra genom att ha en kommunreform. Gå från 290 kommuner kanske ner till 50-60 stycken. Då plötsligt så tvingas man liksom lyfta blicken och ta ett större regionalt ansvar. Men jag vet att det inte är riktigt så hemskt lätt att få till en sån reform. Om man tittar på Skanska, ni har ju också haft synpunkter på det här och sett positivt på det här arbetet.
Vad innebär det för er både som företag och era framtidsutsikter att utveckla Skanska vidare? Nej, men jag tror jag har väl två perspektiv som jag kan lägga på det. Dels är det liksom det kommersiella då, att drivkraften att bo någonstans eller etablera ett företag, det har inte så mycket att göra med den enskilda kommunen att göra faktiskt, utan man dras till vissa regioner. Mm. Och så det är ganska ointressant här egentligen med kommunerna i det perspektivet och det är liksom kommersiella dragningskrafterna. Mm. Så där så tror jag det är väldigt positivt att man har en mer regional samsyn på liksom, ja, vilka saker som ska prioriteras, vilken hamn ska byggas ut eller vad ska kommunikationsnoderna vara och så. Så det är kommersiella perspektivet. Så det andra perspektivet som jag har då, som verkar i hela Sverige, du ändå och kommer då från Skåne dessutom, så ser jag liksom att ensam är ju inte stark i det här sammanhanget, utan det krävs ju faktiskt att man är inom en region enas kring vissa frågor för att kunna driva dem gentemot beslutsfattare i Stockholm då, där staten har ett ord att lägga i också. Så det är de två perspektiven jag ser som gör att jag är positiv till det här också. Mm. Och att samordningen egentligen behövs. Alltså att hela, när man är många som går i samma takt så, ja, så det, får det vi tror jag, samordningen, ja. Definitivt. Sen inser jag att här finns det liksom en lite grann motstridig kraft också, att medborgarna kanske har lite svårare att se det här regionala politiska beslutsfattandet än sin kommun där man bor och verkar i. Så det är klart, det är ju någon dynamik i det också man måste ta hänsyn till. Ni från kommunnivå, vad säger ni om en lagstadgad lagstiftning som möjliggör regional planering? Vi hörde ju här att det kanske går att lösa på andra sätt, men jag kan ju säga då, som kommer från en annan region där vi har sett att vi kopierar det här arbetssättet, kan man säga, att detta är inte bara något som regionerna tycker är bra, detta är väldigt uppskattat hos kommunerna, för man ser att man kraftsamlar ihop. Så hur ställer ni er till liksom att man lagstiftar om regional planering? Alltså min bild är ju alltid att man inte ska börja i lagstiftningsänden. Och det är väl Skåne då egentligen väldigt bra exempel på, att det här går att göra genom samverkan. En eventuell kommunreform är ju kanske ett annat steg som arbeta med parallellt eventuellt, som skulle underlätta för samverkan om man inte ska hitta samverkansformer i 290 kommuner utan några färre. Men samtidigt så vet vi att det här inte alltid är så lätt att få till. Och det är klart att kan man hitta en form av en lagstiftning lite kanske i den riktning som bostadsplaneringskommittén ändå gick och som byggde ändå mycket på det arbete vi har gjort i Skåne, då är det klart att kan man bygga ett stöd för att få till det här arbetet även i andra delar av Sverige, så tror jag att man skulle ha mycket nytta av det. Vi ska inte glömma att förutsägbarhet är väldigt viktigt det här. Vi ser ju alla kommuner vet vikten av översiktsplanen, att kunna erbjuda förutsägbarhet för näringsliv och för medborgare. Och den förutsägbarheten är väldigt, väldigt viktig att vi också kan börja få regionalt. Att man kan se att det här är vad vi har lagt ner tid och kraft på att komma överens om och landa ner. Och då behöver vi sen inte in i den diskussionen i varje enskilt objekt eller varje enskild utveckling vi ska göra. Utan det finns en bas att stå på. Då kan man också lägga resurserna på att faktiskt driva den riktiga utvecklingen. Och det tror jag är oerhört centralt. Ja. Ja, alltså jag tror ju att Skåne kan inte vänta på vad man gör i Stockholm, utan vi måste själva liksom kraftsamla, och det är det jag tror att nyckeln till det här tidigare seminariet som handlade om Sverigeförhandlingen, att vi enades i Skåne. Ta bara det här med tågtrafiken nu, så där vi är väldigt berörda i Östra Göinge, även fall inte vi har tåg, men vi ser att arbetsmarknaden är ju så stor nu, som gör att vi har väldigt många medarbetare i kommunen som bor i Malmö. Men det är ju liksom, hade sett ut som situationen gör i Skåne idag med den tågförseningarna, och hade det sett ut så i Stockholm, så hade de som bestämmer i det här landet fattat andra beslut. Så enkelt är det. Och där tror jag att vi måste faktiskt stiga fram, och då gäller det att vara enade. Och har vi den här planen då tror jag att vi gemensamt kan mer i de kommunerna. Jag håller inte riktigt med i kommunreformen där, men det är en annan fråga som vi kan ta i ett annat seminarium. Men då tror jag att då kan vi få en helhet som ser vad kan de här olika skånska kommunerna bidra till den helheten. Och att vi har en masterplan för Skånes utveckling. Det tror jag, för vi är så pass viktiga för Sveriges utveckling. Och det är det jag tror att vi måste nu samla ihop oss ordentligt. Och det är därför det strukturbildsarbetet har pågått sedan 2005. Och jag tror att det kommer få effekt framöver. När alla, och jag håller inte riktigt med det här med att alla kommuner ser översiktsplaneringen som viktig.
Jag tror att där man har tagit det på stort allvar, där ser vi nu utvecklingen kommer. Och jag tror att fler och fler kommuner måste verkligen jobba väldigt mycket mer med sina översiktsplaner och framförallt ha dem uppdaterade hela tiden, följa nogsamt. För verkligheten förändras mycket fort idag. Ja. Och därmed, jag skulle vilja tacka er för era inspel i detta. För nu tänker jag att vi ska ta oss vidare till den nationella nivån och se vad de säger om tack det här. Så tack så jättemycket. Tack. Och då ska vi lyssna på regeringens reflektioner kring fysisk planering. Och vi bjuder upp statssekreterare Alf Karlsson och Johan Löfstrand på scen. Och ni ska få varsin mikrofon här. Varsågod. Så, ni har ju lyssnat nu på våra föregående talare. Någon reflektion både kring det och kring filmen vi såg här innan. Hej, kul att se er som bara här och prata om en av de mer spännande frågorna inom, det här, inom bostadsplanering och en av de mer trögrörliga. Det kommer jag prata mer om sen. Och det är min reflektion av det som jag har sett hittills och det jag har hört om Region Skånes arbete, det är ju vilken enorm drivkraft det finns, vilken bra initiativ man kan ta om det finns ett regionalt och lokalt ledarskap där man själv identifierar ett behov, där man från den regionala nivån har en bra kontakt och bra dialog med kommunala företrädare. Har man det så kommer man väldigt långt utan att ha en stat som liksom piskar på ovanifrån och säger vad man ska göra. Men samtidigt att det ser väldigt olika ut på olika delar av, i olika delar av landet. Och att vi också har olika lagstiftning i olika delar av landet. Men det tänkte jag också komma in på senare. Men som sagt, för inledande ingången i det här, det är ju att det går att göra väldigt mycket med en stark regional samordnande kraft. Som då kanske också har ett regionalt utvecklingsansvar som man kan koppla det här till. Nej, men och från min sida så är de här frågorna jätteviktiga. Jag hade ju förmånen att sitta i kommittén och arbetade med de frågorna. Och det man kan säga är att är ju väldigt komplext. Men vi ser ju också att det finns ett antal väldigt goda exempel. Det Skåne är väl det exemplet som sticker ut. Men vi ser ju även i de andra storstadsregionerna att den här regionala samsynen är väldigt, väldigt viktig. Jag kan ju se på mitt län, Östergötland, där jag kommer ifrån, de gångerna där vi har gått samman, haft en tydlig prioritering från regionen, så har det också fått ett mycket, mycket tydligare genomslag. Och därför så är ju de här frågorna oerhört viktiga. Och precis som Alf var inne på så är det ju någonting som regeringen tittar på och jobbar vidare med. Och det är viktigt att man hittar rätt avvägningar här. Men att gemensam regional planering tror jag är en förutsättning för att ta sig an en del av de utmaningar vi har. Men förstår ni då också önskan från regionerna att det ska finnas ett tydligare ansvarstagande, att det behövs en lagstiftning, eller för jag hör lite tveksamhet. Ska vi prova igen? Jo, just det. Så. Nej, men bostadsplaneringskommittén lämnade ett förslag. I förslaget så fanns det ett förslag om en lagstiftad regional planering och hur den skulle se ut. Den skulle vara tvingande. Det skickades ut på remiss. Remissutfallet var inte bra. Remissutfallet gav minst sagt blandat intryck. Det sammanfattande synpunkten är att det handlar om makt. Det handlar om vilken regional nivå ska få säga vad och hur mycket. Och en slutsats är, som jag kan dra, det är att vi har ett antal olika regionala nivåer. Trafikverket har en regional nivå. Länsstyrelserna är en existerande funktionell regional nivå. Och vi har direktvalda regioner. Som är ibland, vissa har regionalt utvecklingsansvar, andra har det inte. Det betyder att vi har olika regionala nivåer som fungerar olika bra på olika sätt i olika frågor. Och att då försöka väga samman det här i någonting som landar bra i hela Sverige. För bara för att det ser ut på ett sätt i Stockholm, ett annat sätt i Skåne, så behöver ju inte det betyda att vi ska ha samma modell i hela Sverige. Men den tydliga bilden där att ja, det finns ett behov av en sammanhållen regional planering där man väger samman bostad, kollektivtrafik, infrastruktur. Sen är frågan, ska det vara bindande, alltså tvång, ska det vara frivilligt och vilken ska i sådana fall vara den regionala nivån?
För varje ändring man gör i sådana här system, alltså flyttar befogenheter mellan nivåer, innebär ju också effektivitetsförluster och att det händer saker i den här omställningstiden. Men exakt hur det här ska se ut, det håller vi på och diskuterar mellan de olika regeringspartierna och mellan de olika departementen. Så det är diskussion som pågår. Nej, men och det jag kan tillägga, för att det är ju som Alf säger, vi sitter just nu och resonerar om det här, och det som jag tror att det är viktigt är ju komplexiteten. Alltså där det är ändå så att kommunernas, alltså min uppfattning är den att det kommunala planmonopolet i grund och botten är ganska viktigt, och det är någonting som man måste ta hänsyn till, på samma sätt som det är också viktigt att regeringen har en ganska tydlig ambition när man säger att staten i mycket större utsträckning måste också se till att kommunerna följer sitt bostadsförsörjningsansvar. Och där har regeringen i de här bostadspolitiska samtalen varit tydlig och sagt att vi tror att på något sätt så måste man se till att kommuner och regioner i större utsträckning faktiskt har en planberedskap. Och det kan ju också innebära att man kan få befogenheter, men det kan ju också innebära att det kommer innebära att man också har ett visst krav att se till att det finns planberedskap och att det byggs bostäder. Så att det är en ganska komplex materia, men i grund och botten är vi ju positiva till att regional planering fortsätter. Och precis, och det här hänger i sin tur också samman med pågående arbete som vi har om just hur ska man få en långsiktig planberedskap i Sverige? Hur ska vi nu se till så att man, ja, vi ser liksom hur den demografiska utvecklingen går, och hur ska vi då säkerställa att det finns en planberedskap så att det byggs bostäder även i lågkonjunktur? Det är ju det som är en riktigt viktig utmaningen. Det är ju se till så att det byggs bostäder inte bara nu när det finns fantastiskt bra ekonomiska förutsättningar, utan även i lite tuffare tider. Och då gäller det liksom att väga samman alla de här frågorna. Men som sagt, det är klart att det finns ett tydligt behov att på regional nivå väga samman infrastruktur, kollektivtrafik och bostadsfrågor på olika sätt. Men exakt hur det ska landa, det får vi se. Ja, för jag tror att utifrån regionernas uppdrag att jobba med tillväxt, så är det så att man kan inte bara bygga bostäder och det skapar liksom inte tillväxt i sig, eller det skapar inte tillväxt av att vi har kollektivtrafik eller att vi har industriområden där näringslivet kan utvecklas, utan det är ju samordningen av allt detta som skapar förutsättningar för tillväxt och som skapar social tillväxt och hållbar tillväxt. Och jag tror att det är de bitarna som Skåne faktiskt har lyckats så väldigt bra i. Att när man samordnar på kommunal nivå, regional nivå och nationell nivå med alltså statliga aktörer, trafikverk eller länsstyrelser, det är då vi får liksom de stora samordningsfunktionerna och det blir effekt. För vi har ju en enorm utmaning med bostadsbyggandet. Men absolut, så är det. Men det är också så att det arbete som skett i Skåne har ju skett utan att det har varit ett lagstiftat krav att göra det. Och det bostadsplaneringskommittén föreslår, det är en obligatorisk regional planering. Men så att det ska se likadant ut i hela landet. Just det får jag öppet säga att det tror inte jag på i hela landet, att det ska se exakt likadant ut. Men det är vad jag personligen tycker. Sen får vi se. Men som sagt, vi får se exakt var vi landar. Mm. Jag vill tacka er så jättemycket, och det ska bli spännande att se var vi landar. Det är ju, vi kommer att gå vidare, och tack så hemskt mycket. Ja, tack. Och vi ska prata vidare om erfarenheter från stor samlad exploatering och behov av regional samverkan med Johan Edstav. Så välkommen upp på scen. Du ska också få en mikrofon. Ja. Och du har ju jobbat med en utredning. Jag tänker att du ska få berätta lite om vad det är för utredning du har gjort och vad ni har kommit fram till. Det ska jag göra. Den grundas egentligen i förra årets Almedalen när regeringen presenterade 22-punktsprogram för bostadsbyggande. Och det är egentligen ett återinträde av statsmakten när det gäller på den bostadspolitiska arenan. Det har ju varit rätt osynligt från statsmakten de senaste decennierna egentligen sen fastighets- och finanskrisen på 90-talet.
Och nu är det en åtgärd som regeringen har gjort med 22 punkter för att man ska uppmuntra och tillse att vi bygger fler bostäder. Vi har fått en relativt stor bostadsbrist, framförallt i våra tillväxtregioner i Sverige. Och det här är hämmande när det gäller rekrytering av kompetens. Vi kan se att segregationen ökar i samhället. Vi ser också en uttryckning och det som ni visserligen presenterar som något positivt med storregionala arbetsregioner. Och det är positivt utifrån att man får en större rörlighet. Man har en bättre möjlighet både som individ men också som arbetsgivare. Men det finns också en nackdel kring detta och det är att vi spenderar mer och mer tid på att transportera oss. Och det är också en belastning på vårt infrastruktursystem. Och eftersom vi redan har en skuld egentligen i både nyinvesteringar och underhåll av infrastrukturen, så om vi bygger fast oss för mycket i storregionala arbetsmarknadsregioner, då är det risken också när vi får en kronisk brist på investeringar i infrastruktur. Och en av de här punkterna utav 22-punktsprogrammet, det är den utredningen som jag är samordnare i, som syftar till att finna lokaliseringar där kommunerna att antingen tagit fram översiktsplaner eller till och med fördjupade översiktsplaner och på väg in i detaljplaner. Men man klarar inte att genomföra exploateringarna. För det finns något hinder av något slag som den kommunala kompetensen inte klarar av att avhjälpa. Och att det från statsmakten kunna gå in och underlätta detta, att avhjälpa detta hinder. Och det är lite olika typer av hinder som jag har lokaliserat. Dels infrastruktur som har varit uppe här nu i seminariet. Men det kan finnas annat också. Det kan vara ägandeförhållanden utav mark. Markägande som inte vill exploatera även fast läget är relativt bra utifrån transportskäl eller utifrån andra perspektiv. Det kan vara förorenad mark som är rätt så vanligt. Många av våra medelstora och stora kommuner i Sverige har centralt belägna äldre industriområden. Där den kärnverksamheten som byggde upp de industriområdena inte finns kvar. De är utflyttade eller de finns inte kvar överhuvudtaget. Utan det är mindre industrier som inte fullt utnyttjar de här områdena. De är oftast väl lokaliserade utifrån kollektivtrafiknoder och närheten till stadskärnan och det utbudet och service som finns i stadskärnan. Och det här vill många kommuner använda sig av, att man omvandlar dessa industriområden till bostadsområden. Men då får man nästan alltid det att det är förorenad mark och det är en saneringskostnad. Och på de orter som har en hög tillväxt och hög marknadsvärde, då kan man ta ut det här i exploateringsdelen. Men det innebär också att man får väldigt exklusiva bostäder. Så det är en diskussion som förs på det området. Vad skulle du säga? Att det är bostadsbrist, och det är ju allmänt känt. Men upplever du att dagens system som det är fungerar? Jag träffade OECD igår och en av de brittiska delegaterna uttryckte sig: "The Swedish system is interesting." Och då brukar man känna att när en britt säger att något är intressant så ska man vara lite varse. Men för det här 22-punktssystemet, det är ju alltså olika typer av punkter som du nu nämnde. Men och utav dem, vad är det vi behöver liksom, vad är det som verkligen behöver ändras för vi är ju som på regional nivå intresserade av att ännu tydligare mandat, inte bara på kommunal nivå men ett tydligt mandat mot regioner att jobba med de här frågorna tillsammans för att skapa bostadsbyggande. Det vi kunde konstatera att från utredningens sida är att det behövs en större samordning. Alltså den samordningen som ni har på regional nivå här i Skåne är en del. Men det behövs också samordnas från den statliga nivån. Sektorsmyndigheterna arbetar fortfarande relativt mycket med sin sektor. Och samordningen som Länsstyrelsen har är inte tillräckligt kraftfull. Så där ser vi att det behövs en samordningsfunktion. Jag har ju sedan i lördags fått en samordningsfunktion på under ett halvår här. På att försöka samordna sektorsmyndigheten och lösa ut knutar. Det finns säkert en hel del i de här 22-punktsprogrammet som man utreder för att tillse att man får systemförändringar. Men mitt uppdrag är egentligen mycket mer att man försöker gå på den praktiska delen. Hitta och finna de här områdena. Tillse att lösa de problem som finns så att vi bygger bostäder. Vi byggde bra mycket bostäder under 2016. Det ser ut att bli tillräckligt mycket bostäder under 2017. Men vi ska veta att vi behöver hålla i den här byggnadstakten i ungefär ett decennium framåt. För att vi ska bygga bort den skuld av bostäder som vi har byggt upp under ett par decennier som vi inte byggt tillräckligt mycket. Och utifrån det perspektivet så får man inte bromsa. Och just det här som togs upp, att vi behöver ha en planberedskap både på kommunal och regional nivå. Det syftar ju där fast mer direkt i min utredning för att finna dessa.
Jag skulle ha haft en redovisning i fredags till regeringen där jag då hade lokaliserat de här områdena, visat på vilka kostnader, vilka åtgärder som ska göras och också framtida process. Nu har regeringen redan fattat ett beslut om att jag ska göra en delredovisning den 31 augusti. Det samfaller då med Trafikverkets remissförslag på nationell infrastrukturplan. Och sen går vi vidare redan i etapp 2 där jag har fått ett förhandlingsmandat att finna överenskommelser med kommunerna för att lösa ut de här hindren och tillse att vi har. Men vi pratar alltså inte om generella förtätningar, inte generella några kvarter som omvandlas till bostadsområden, utan pratar om stadsdelar eller förorter eller helt nya tätorter. Och det står inte emot varandra, utan det är lite grann vilken kommun och vilken del av landet och vilka förutsättningar man har för att kunna bygga detta. För staten, för man ska gå in och göra åtaganden, så pratar vi i alla fall om 3-4 tusen bostäder uppåt. Jag tror att från ett regionalt och kommunalt perspektiv så är just samordningen av att bostadsbyggandet hör ihop med även näringslivsutvecklingen, vilket hör ihop med liksom den sociala konstruktionen, att vi får system som jobbar tillsammans. Och där tror jag att oavsett var ansvarsfrågan hamnar så är samordningen nyckeln till att bygga städer som folk vill bo i och bygga samhällen som knyts ihop. Så det ska bli spännande att se vad du fortsättningsvis kommer fram till. Och jag vill tacka dig för detta. Och du ska få stanna kvar. För vi ska bjuda upp här och göra en liten summering här. För vi behöver ju liksom se varför behövs den här regionala fysiska planeringen. Jag skulle vilja bjuda upp Ilmar igen. Ilmar Reepalu som är första vice ordförande i regionala utvecklingsnämnden. Och Pontus Lindberg, andra vice ordförande i regionala utvecklingsnämnden. Tack. Nu har ni lyssnat här på föredraget och hört olika talare. Vad är era reflektioner kring dagens samtal? Ska vi se, Ilmar? Ja, jag kan gärna börja om vi tar det här med några saker som är intressanta. Dels är det så att det måste se likadant ut i landet som helhet. Eller är det så att det är väldigt olika om vi har en tät, befolkningstät region med korta avstånd? Eller har en region som halva Sverige, eller vad vi ska säga, det här Norrlandsregionen, är det olika förutsättningar. Om vi tittar historiskt på det så har vi haft obligatorisk regional planering. Och den införde vi första gången i Stockholmsområdet, och det var 60-talet. När vi såg att de olika kommunerna planerade spårvagn som inte mötte varandra i kommungränsen, utan de utifrån sin del planerade lite olika. Då införde man en obligatorisk regionplanering i Stockholm. Göteborgsområdet gjorde en frivillig sån planering, och det gjorde man i Malmöområdet också med SSK-delen. För att på det här sättet man såg att i det täta området vann man väldigt mycket på att samordna sig. Men om vi sen går över till det här med stat och region. Vad är diskussionen till exempel i Sverigeförhandlingen? Hur ska vi se till att vi får slottider på de nationella banorna så att den regionförstoringen kan genomföras? Och där har vi en förhandlingssituation där vi gärna hade velat ha en lagstiftning som hade talat om att fall vi är med och finansierar någonting så har vi de här rättigheterna till slottiderna så vi kan planera vår regionala trafik. Om vi går över på den lokala nivån ifrån till regionala så säger vi att ja, vi ska bygga bostäder och vi ska se att transportsystemet, infrastrukturen hänger samman. Det låter jättebra, men vi ska tänka på vad innebär det egentligen. Är det så att vi i regionen säger att om ni i kommun X eller stad Y tar och planerar era bostäder på det stället, då garanterar vi att vi trafikerar med en kollektivtrafik som ser ut på det här sättet. Och vi ser till att det här är igång och driftat vid den här tidpunkten, fall ni har levererat det ni ska göra vid den här tidpunkten. Jag tror att det är så här de olika frågorna kommer lösas upp. Och det är klart att då får vi den lokala diskussionen. Ja, men vi vill bygga bostäder på det där sättet. Ja, det går inte att trafikera då. Där har vi förhandlingslösningen. Och där man är tvungen att så småningom väva samman. Sen blir det ännu svårare när vi talar om hur ska den offentliga servicen se ut? Hur ska den kommersiella servicen se ut? Ni vet, det finns lite olika uppfattningar om stormarknader och sådana saker. Var de ska ligga och vilken kommun som vill ha dem. Så att det är jättemycket vi har att göra framför oss här. Men behovet är alldeles uppenbart att den finns. Och sen tror jag det är bra med konkurrens också mellan olika kommuner. Jag tror att det går aldrig att liksom säga att vi ska lösa det i harmoni. I vissa situationer är det jättebra att vi konkurrerar. Sen när vi fattar beslutet, då är ryggarna ihop och då genomför vi det hela.
Nej, men alltså det här arbetet med strukturbild i Skåne, det har ju visat hur otroligt viktigt det är med dialogen och hur långt vi kan komma med en dialog. Jag tror inte vi är färdiga för att lagstifta om en regional planering. Jag tror att vi ska fortsätta att respektera det kommunala planmonopolet. Men vi kan komma väldigt långt genom att vi diskuterar och vrider och vänder på saker och ting. Vi hade ju en svacka i strukturbildsarbetet för en 5 år sedan och sådär med ganska lågt intresse. Och då träffade vi kommunerna, olika kommunblandningar och diskuterade det här. Vi träffade olika nivåer, både kommunstyrelsens ordförande men också kommunchefer och planerare och sådär. Och utifrån det så kom ju en stark skånsk syn på att vi ska faktiskt kunna göra Hässleholm och Kristianstad till en tillväxtmotor. Att det faktiskt är, det känns från de andra kommunerna att det är dags att de kommunerna börjar att samverka mer tillsammans. Och det ser vi ju nu här i filmen att de är ju där nu. Det återstår en del action, men de är där tillsammans. Och då stärker vi hela Skåne. Ja, man får ju en känsla av att med en långsiktig planering så ja, du skapar ju förutsättningar för ett näringsliv som vet att vi vågar satsa här, vi vågar bygga här, vi vet att här kommer det att ske en utveckling framöver. Men jag tänker i det så ligger mycket kring begreppet attraktionskraft. Och attraktionskraften för Region Skåne, inte bara i ett nationellt perspektiv utan även i ett internationellt perspektiv. Hur tar man tillvara på de delarna i det här arbetet och ser till att både stärka enskilda kommuner och samtidigt stärka regionen som helhet? Jag har förmånen att vara på olika nivåer. Jag sitter i IKTR-utskottet i Bryssel som hanterar infrastrukturfrågorna och korridorerna i Bryssel och ordförande svenska delegationen där. Sen sitter jag i Trafikverkets styrelse och har ett nationellt perspektiv också. Och sen sitter jag i regionala utvecklingsnämnden. Det är faktiskt väldigt utvecklande att tvingas att sätta på sig de här olika hattarna och faktiskt se för- och nackdelar av vad som är legitimt ifrån respektive nivå som begränsar de andra nivåerna sett. Och det är därför som jag tror att det här, jag tror inte vi löser det med lagstiftning. Jag tror att det här är en förhandlingsplanering mellan de olika nivåerna som måste göra. Och ju bättre man ser till att man stärker sin respektive nivå i den förhandlingsdiskussionen, ju bättre lösningar blir det. Inte lättare, men bättre lösningar. Och det ligger mycket i det som Patrik Åberg lyfter fram, att vi måste våga tro på de olika orterna i Skåne och göra det samtidigt som vi tror på hela Skåne. Det handlar liksom inte om det ska växa i Malmö eller inte, utan det handlar om att hela Skåne ska växa på sitt sätt. Då kan vi bo både i stad och på landet. Och Johan, du ska få det avslutande ordet här. Jag tänker, vad tar du med dig i dina fortsatta studier och utredningar kring strukturbildsarbetet i Skåne och den samverkan som faktiskt har lett till en väldigt positiv utveckling för Skåne sedan 2005? När jag mött de kommunerna från Skåne så har jag märkt att man är väldigt samordnad i Skåne och kanske den regionen i Sverige som har störst samordning när det gäller den regionala planeringen. Och det är någonting som är positivt när man kommer från statens sida. Det är mycket lättare att ha en dialog. Men jag håller med Pontus och Ilmar att det är samtal, det är samordning och det är överenskommelser som löser upp mycket. Vi har haft oändligt många utredningar som kan titta på systemfel i vår planeringsprocess i Sverige. Och det är frågan om vi nu inte har tillräckligt många utredningar där, utan nu måste vi faktiskt prata med varann och tillse att vi gör överenskommelser som förhoppningsvis blir också bra i slutändan. Tack så jättemycket för den här timmen och även tack till våra andra talare som har varit med. Jättespännande. Jag hoppas att alla ni andra har fått lite insikt i hur vi jobbar med strukturbilder i Region Skåne och även i många andra regioner i Sverige idag som faktiskt har tagit över den här modellen och i samverkan tillsammans med kommun och region försöker skapa tillväxt i olika delar av Sverige. Tack så mycket.